välkomna till den här videon. Som ni vet så har jag hållit på med bullet journaling nu under det här året. Det är första gången jag sysslar med bullet journaling, men jag älskar det. Och så som man brukar typ göra är att man delar in året i två stycken böcker, just för att man får inte plats med allting i en bok. Och jag har ju nu kommit till slutet på min första bok och har nu införskaffat mig en ny. Min andra bok då alltså för det här året, och kommer fortsätta med september till december. Egentligen brukar man köra typ från augusti till september, men jag fick faktiskt plats med augusti i min förra. Så det är så jag kommer göra. Och det har verkligen varit så kul att lära sig bullet journaling och liksom komma in i det. För att det har verkligen varit svårt i början att komma in i tänket. För liksom när man får ett sånt här blankt vitt uppslag framför sig, så kan det kännas lite så här overwhelming. Att okej, vad 17 ska jag göra med det här? Så kände jag verkligen i början. Och jag liksom visste inte riktigt så här, men vad är min stil i det här? Hur vill jag rita och så här? Så att liksom min första bok, det är verkligen så här att man ser att jag letar efter typ, vad är jag i bullet journaling? Vad är min stil? Och det ska bli så kul att visa er i slutet på året. För att jag tänkte då göra en video där jag går igenom hela böckerna, visar allting, pratar om allting. För att man ser verkligen utveckling redan nu i mitt bullet journalande. Och det tycker jag är så kul. Och jag känner verkligen nu med den här nya boken att jag verkligen har hittat, tror jag, min nisch, lite, alltså min stil i det. Och det är så kul liksom. Så här har vi min första bok. Den börjar bli rätt skiten. Jag får alltid mycket frågan vart mina böcker är från. De är från Archer and Olive. Båda de här beställde jag på tidformera.se tror jag. Och den här säger vi nu hej då till. Och här har vi helt enkelt min nya. Alltså den är så fin och fräsch, inte massa Alfons päls på. För att nu är det lite så här att, så som i min stil typ, att jag vill ha lite färg och inte bara så här svart. för jag älskar svart också, men ni förstår. Så när jag då började komma till slutet på den här, så började jag bläddra igenom lite så här. Vilka sidor har jag uppskattat? Vad vill jag ta med mig in i min nya bullet journal? Då gjorde jag den här sidan med sidor här som jag har uppskattat. För att i liksom början här så har man lite så här första sidor, så att de har jag då också flyttat över. Okej, nu sätter vi igång med min nya bullet journal. Så vi börjar nu med första uppslaget där jag har min key som det heter. Och då ritade jag en actual nyckel för skojs skull. Men här har vi då alla tecken jag använder dagligen när jag planerar. Ni vet ju vid det här laget, jag skiftar mellan engelska och svenska. Men jag tycker det är skönt att många ord på engelska är kortare, så man behöver inte skriva så långt. Men vi har task, task done, framflyttad, cancelled. Nu ser jag att jag har glömt att lägga ett streck över cancelled. Men ni får igen. Vi har event, notes och viktigt. Jag ville att mitt första uppslag skulle vara en riktig liksom energiboost, self love, love yourself, bara positiv vibe. Så på vänster sidan så tog jag och skrev ett quote som jag hittade på nätet, och det är make yourself a priority. Och det är så klockrent. Man ska verkligen prioritera sitt mående, prioritera att jobba på sitt mående och göra saker som får en att må bättre. En self-love-lista för både ens mind, ens body och ens soul. Och den var på engelska, så då valde jag att skriva ner den helt enkelt. Och det är bara en massa nice tips på vad man kan göra för sig själv för att må lite bättre och jobba på att älska sig själv. Thank you.
På vänster sida så har vi en grid spacing cheat sheet. Det är liksom en fusklapp för att kunna dela in sidorna i olika kolumner och sådär. Alltså man har liksom ett facit på hur många boxar man behöver för att typ dela in sidan 4 och så vidare. Ah, det är omöjligt att förklara, men jag hoppas att ni förstår när ni ser på sidan. Månaderna som är kvar på året. Vi har då september, oktober, november och december. Och den här sidan använder jag för att skriva ner saker som kommer ske längre fram. Så att jag kan gå tillbaka till den här sidan när exempelvis oktober kommer för att se, okej, vad är det som händer denna månaden? Så att jag inte missar det. Jättekäck sida verkligen. Så där kan man liksom skriva in födelsedagar, högtider och så vidare. Har jag places I went, alltså olika platser jag har besökt detta året. Så jag har delat in det i destination, datum och bästa minnet från trippen. Och jag valde att skriva över alla de som jag hade på min förra bok och inte liksom börja om från scratch i den här. Utan jag bara flyttade över dem, för de skedde detta året och jag är liksom på min andra bok för det här året. Hoppas ni förstår. Sidan, filmer och serier. Den här är helt proppfull i min förra bok. Så roligt att liksom skriva ut vilka filmer man har sett. Och sen så gör jag alltid så att jag skriver 5 hjärtan och så fyller jag i dem beroende på hur bra jag tyckte att filmen var. Och det är så roligt att liksom kolla tillbaka och se vilka filmer man har sett och sådär. Så hade jag den här sidan i min februari spread tror jag. För det var då jag såg på nätet att man kunde göra en sån här lista. Så att nu i min nya bok så flyttar jag den här sidan då till början av boken. Och jag har då delat in det här i 5 stycken kategorier. Vi har skönhet, vi har mode, hem, övrigt och kristaller. För att det är någonting som jag har blivit så intresserad av på den senaste månaden eller under den här sommaren helt enkelt. Jag tycker att det är så kul och jag tycker verkligen att de är så fina och jag längtar till att vi flyttar och köper så här stora kristaller att dekorera med. Jag är ju kristen så jag tror liksom inte på att de kan hjälpa mig med någonting, men jag tycker att de är så fina och jag älskar att samla på saker. Jag har gjort det i hela mitt liv. Just hemkategorin använder jag väldigt mycket just nu i och med att vi ska flytta. Jättebra att skriva ner vad man behöver köpa in till den nya lägenheten helt enkelt. Och det, mina vänner, var de första sidorna i min nya bullet journal. Hur kul! Och alltså jag är verkligen så nöjd över hur liksom
hur ska man säga, looken blev på det här. Att alla sidorna hänger ihop och jag känner verkligen att jag har börjat hitta mitt vibe i hur jag vill ha det i min bullet journal. Jag hoppas att ni förstår, ni ser liksom pastellfärgerna, tejparna och allting. Jag tycker verkligen att det blev så jag. Tusen tack för att ni tittar på den här videon. Ge den en tumme upp om ni tyckte om den. Och nu är jag så taggad också på att göra septembermånaden, för den kommer också denna veckan. Tusen tack för att ni kollar på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!